Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Sapore. Niklas, veckans första träning avklarad. Hur var den där ute på isen idag? Det var en bra träning, men jag tycker också att det var lite det här att vi har vilat i några dagar, att det tog lite tid innan vi blev varma i kläderna, tycker jag. Ja, förra veckan intensiv matchvecka, 4 matcher på 6 dagar. Hur blickar du tillbaka på den gångna veckan? Det blev väl ungefär som vi hade förutspått, tuffa matcher mot bra motstånd, och jag tycker vi ska vara nöjda med poängutdelningen. Spelmässigt så tycker jag kanske inte vi var där 100%. Vi var effektiva i matcherna, vi försvarade oss på ett bra sätt. Ja, de här två sista matcherna vi får med oss 6 poäng på dem ska vi vara jätteglada över. Men det krävdes en kraftansamling, tycker jag, för att få dem. Vi mötte 2 bra lag i Växjö och Frölunda som jag tycker verkar vara i bra form. Men det är också nyttigt att få känna på de här tuffa lagen dag efter dag. Det krävs lite extra, och jag tror att det kan vara någonting för oss att ha med oss. Trots att man är spelmässigt underläge som mot Frölunda, så kan man vinna matcher, och den läxan kan man ha nytta av i framtiden. Jag pratade med Bobby i söndags, han sa att du visade lite känslor och var arg i omklädningsrummet efter den första perioden. Vad sa du till grabbarna då? När jag blir besviken och förbannad, då beror det på att spelarna inte tävlar tillräckligt mycket. Det har ingenting med om man gör misstag, det får man göra, absolut. Men jag vill att alla ska vara med och bidra. Då har vi alltid chans i matcherna, och det tycker jag vi gjorde i andra och tredje perioden. Så det var det jag sa till dem, att alla måste vara med och tävla. Sen kan vi se på resultattavlan efter matchen. Ny vecka nu, Malmöveckan kan vi kalla det. Vi möter Malmö i ett dubbelmöte. Hur ser du på veckan? Stor utmaning, skulle jag säga. Enda lag vi inte har slagit i serien. Det bör räcka som motivation, tycker jag. Otroligt mycket att spela för. Det kommer vi säga inför varje match. Men så är det ju just nu i tabellen och i serien. Det är ju fantastiskt att vi får med och slåss om den här sjätteplatsen. Jag tycker vi har satt oss i en bra position. Det gäller att hantera den på ett bra sätt. Och sen att på något sätt, som det alltid är, att man inte tittar för långt fram, utan man tar första Malmö-matchen här och försöker göra den så bra som möjligt. Joel var tillbaka i träning med laget idag. Hur är hans status och status i övriga laget? Nej, men statusen på laget är ju bra om man ser på skadesynpunkt. Det är ju Christian Eckeve som är på skadelistan, och Joel som sagt är på väg tillbaka. Vi får ju liksom utvärdera lite hans träningar här också och se hur han känner sig. Men helt klart är att han börjar bli aktuell för spel. Strålande väder, lite vårkänsla ute. Hur ser du på slutspurten av grundserien här? Det är som jag säger, vi har ju satt oss i en position som är inspirerande. Vi har bra chans, tycker jag. Det är ju upp till oss själva lite. Vi möter ju lag som kanske inblandade andra strider runt andra streck. Vilket man får räkna med att de lagen, de kommer ju spela med allt de har och verkligen ge det de kan i de matcherna. Vi kommer inte få några enkla poäng här sista 8 matcherna, utan det kommer vara topprestationer som krävs från våran sida. Näst sista hemmamatchen för oss imorgon här hemma i Bern Arena. Niklas, berätta lite om publikens betydelse och deras stöd kring våra hemmamatcher. Jag tror särskilt de här sista matcherna som har varit här, när det är tätt på given och som det var mot Frölunda, vi gick lite på knäna, då kan den här hemmastödet som vi har här verkligen bli den sjätte utespelaren. Så att stort cred till alla som var här i helgen. Hoppas att många kommer tillbaka imorgon mot Malmö. Det betyder otroligt mycket för laget. Härligt, Niklas. Stort lycka till under veckan. Tack så mycket.